Nu är det en ny vecka. Och det har hunnit gå några dagar. Här är vi nu. Fredag morgon. Klockan är 7:17. Svintidigt. Vi ska upp på kutintervaller på löpandet. På gym 24. Fri värme lite grann. Perfekt. Får lite uppvärmning först bara. Sen är det pang på som man säger. Dagens upplägg är 6x5 minuter. Hastigheten får vi se. Men ja, varit lite trött i senaste nu här faktiskt. Men formen har haft ganska länge här nu. Kanske börjar ge med sig. Det är inte så konstigt egentligen. Totalbelastningen har varit hög. Och är fortsatt hög. Så vi får se helt enkelt. Då kör vi. 6x5 minuter. Pang på. Och var det överstökat. Brutalt jobbigt som vanligt. Men kändes ändå hyfsat efter en-två intervaller där. Så en bra start på dagen. Vi ska upp och inte sporta lite imorgon nu. Går bort till 5 idag. Så träna efter det också. Annars händer lite mer grejer imorgon. Så vi nöjer oss här så länge. Ja, befinner oss i Rötviken. Det är varmt som katsingen. Och vi ska köra 42 km. Stakrace, typ, mest. Tjena. Tjena. Vad gör du? Alfred har badat. Borde man kanske göra egentligen. Det är 25 minuter kvar till start, hallå, typ. Så vi får se om vi överlever dagen. Kommer du överleva, Alfred? Jag kommer inte överleva. Nej. Jag försöker värma upp genom att bara bada nu innan start. Ja, har jag chans och... Kan man göra det? Kan man simma som uppvärmning? Ja, det är klart man kan det. Ja. Kanske ska jag göra. Har de en gel och grejer? Ja. Fan vad sjukt. Jajamän. Någon tar det här seriöst i alla fall. Ja, jag rycker den sen. Seriöst gör väl alla? Men nej, seriöst. Det är bara jag som har... Definitionen på att ta något seriöst är om man har med sig gel eller inte. Oj. Då är det en kvart kvar. Så börjar jag packa ner mobilen här. Kommer köra med den i ryggsäcken faktiskt. Får... Räkna inte med någon film från racet nu. Varje filmklipp jag får blir en överraskning. Positiv sådan. Men det blir bra träning det här. Så ses på andra sidan gränsen. Jag ska säga det också att loppet går från Rötviken i Sverige in till, jag tror det heter Sörli i Norge. Det blir spännande. ATV-race. Kör på det. Sätts i mål. Bra kört Andreas. 77. Tack till mig. Det var kul att åka med dig. Ja, gott sällskap. Vi håller ihop i stan här. 40, nej 30... Hela loppet faktiskt. 37 kilometer.
Och några meter bakom. Aha, okej. Okay. Ja, ja, exakt. Det var hela loppet. Killen spurtade ifrån mig där på slutet faktiskt. Han imponerade med sin tempoväxling. Du hade med mycket att sätta emot. Sprinter Andreas. Du drog mycket. Långspurten. Jag låg på rulle ett tag. Ja. Jag fick upp och sympatidra ibland lite. Sympatidra. Tycker synd om stackars Karl där framme i fronten. Nej. Slipstymviker. Ja. Det kallar honom för. Ja. Nej, man, killen är stark och starka faktiskt. Det var, inget att snacka om där på slutet. Och jag vill berömma arrangören för ett fint arrangemang. Ja, det är det. Väder inte så mycket att göra åt. Fint med låneskiten. Ja. Alla känner som att rullar är lite. Alltså. Ja, det tycker jag. Det borde inte göra det i alla fall. Nej, de där, inte de där sviktskidorna går ju rätt trögt som det är också. Ja, det gör det. Men vi kom fram i alla fall. Bra träning för Allians. Bra, exakt. Bra träning. Ja. En månad innan. Det var inte mycket vila alltså. Nej, nej. Det var ligga och dunka hela tiden och det är inte jag tränar för. Så det här är det längst jag har åkt på tävling sen Vasaloppet. Nej, 5 milen. I Skellefteå. Ja, det senaste åkt så här långt. Var på tiden i och för sig. Nu ska vi leta upp ett ställe och svalka av oss. För han sänkt en 10 muggar vatten. Det var skönt. Riktigt nice. Jag är värd nu. Det här blir en fin avslutning på en trevlig tävlings/träningsdag. Jag ska hoppa på en bron här i Badisparken. Allt haft en dröm. Från stora bron där. Ja. Jag håller mig till den här. Det är lagom. Hur var det? Nej! Gick det bra? Ja, det är lugnt och flit på tron på. Oh yeah! Det är fint! Söndag morgon. Det piggare än vad jag trodde att det skulle vara faktiskt. Även om man tydligt känner av gårdagen i Ländryggen. Sån typiskt ställe som det brukar. Man brukar känna sig lite sliten på dagen efter stakrace. Vilket man trots allt så kallade gårdagens ståhej. Vilket fall som helst. Ska försöka göra oss av med det. Genom att köra en långtursgate. Och vi ska börja med att köra impulser. Med Alfred och någon till eventuellt. Så det blir nog kul. Få upp farten lite. Bli explosiv. Precis som jag behöver. Mornings. Ja, visst det. Ballast. Stakstart. Tycker jag behöver träna på det. Då måste jag sätta på mig brillorna, de brukar alltid kräka upp position. Thank you.
har vi impulsat färdigt. Och som jag sa innan, skulle ju långtur också. För det håller jag på nu. Eller snarare förlänger impulspasset. Vi har två nu. Snart 3 timmar. Ska upp på 4 totalt. Sen får räcka. Jag har tagit en sväng till Alfred och Julia också och fyll på vatten. Det behövs. Jag har tömt ett bälte. Nu är vi inne på andra. Får väl landa så här. Knappt 2 liter flicka idag på det här passet. Det är sånt som hör till när det är varmt. Sista passet för veckan. Löpning. Inbygger nya skor faktiskt. Samma modell som jag hade innan. De som gick sönder. Ett par Innovate X-Talon 212 heter den. Som jag är väldigt nöjd med. Höll ändå 4 år typ. Så det fanns det som bra. Jag tror att misshandlat honom ganska grovt. Så det var inte mycket annat att fundera på än att beställa samma modell faktiskt. Hur som helst ska jag jogga igen. Kvart till här. Sen till gymmet kör lite stabilitet. Och sen får det vara bra för veckan. Nu är det dopp efter gymmet tror jag. Men vi gör så att vi stänger den här vloggen nu. Och så tar vi vidare nästa vecka.